här imorgon på bröllopsdag. Melissa, Sean eller jag, om ni kör vad han heter. Han är min present till dig. Va? Du får Sean av mig. Han är din. Nej, men vänta lite, vadå? Jag var med honom. Nej. Nej, jag får så konstiga bilder i huvudet här. Lyssna på mig. Ja. Du och Sean, ja. Ni är släkt. Aha. Han är din okända släkting som jag hittade på Facebook. Och så fick jag reda på honom och han var en äventyrare som mot val. Och så kommer han hit den värsta kändisen. Det här är det mest romantiska någon har någonsin gjort mot mig. Jag älskar dig. Jag älskar dig. Du är så hården. Ja, bra idé.